867 DD1 V4 4 V33 lopp 9 Engelins entreprenad. Klar för start. Då ska vi strax runda av här på Bergsåker, sjunde avdelningen på V86 spelet med cirka 100 meter kvar till start. Vär igång inifrån ett Bavolos, utanför den två Ross och Pomodoro, mitt i banan fyra Eder Bob. Det är de här som öppnar snabbast med och kör också fem Lindas Girl. Fint igenom från bakspår, ja, inte bara fint utan perfekt, nio Nobel Lamok som ser ut att få andra par utvändigt. Ja, vi får väl se vad som händer. De fortsätter och kör. Rickardens Skoglen är bestämd på väg att övertar då med fyra Eder Bob, släpps till tät av ett Bavolos. 500 meter 10,1 då kör Berg till med nio Nobel Amok som redan nu sitter i tät detta med 1500 meter hem. Nio Nobel Amok leder före fyra Eder Bob, följs av ett Bavolos, längre ner på innern två Rosso Pomodoro som bakom sig har tre Anaheim Camp. Först i andra spår 5 Lindas Girl, följs i andra av 10 Victelux som också har hamnat bra på det. Tredje ytter för 6 Sugar Daddy som i sin rygg har 7 The True F. Nobel Amok till 1000 meter på 13,3 har fått lugna ner det hela andra 500-ringen. Berg tar oss ut på slutrundan med 9 Nobel Amok i tät. I sin rygg har de fyra Eder Bob. 5 Lindas Girl får göra grovjobbet som första i andra spår. Har i sin rygg 10 Victelux och så är 6 Sugar Daddy på gång via tredje spår. Har i sin rygg också 7 The True F. Då var Magnus Ljuset tvungen att ge sig av i via tredje med 10 Victelux. I tät, 9 Nobel Amok. Med där bakom fortsatt 4. Diskvalificerad häst nummer 8, Young Farmer med Erik Adelsson. 4 Eder Bob, 5 Lindas Girl. Börjar väl chippa lite efter andan i andra spår. Har gjort det bra så här långt. 10 Vic Deluxe på väg att runda. De kivas lite om spåren. Rickard Skoglund ut i andra med 4 Eder Bob. Fram invändigt 1 upp Avolos. Men inne för upplopp. Robert Berg, 9 Nobel Amok. De försöker där utvändigt att närma sig bra spurt från Victelux bland annat. Men det är lugnt. Robert Berg fyller 50 på lördag. Vi gratulerar. Här vinner han med 9 Nobel Amok. Ja, då står han här. Tre dagar innan den högtidsdagen, Robban, och vi stod ju här i slutet på 80-talet. Dodge Clone har vi pratat med dem idag. Det är en lång resa hit. Ja, det är ju så. Jag tänkte på det här dagen när jag kom upp över här på Starbacken. Och, ja, vilka epoker det har varit liksom på de här åren. Det är ju hur det förändras och grejer man kommer ihåg och sådär. Så att det är väl, jag vet inte om man ska säga, ett stort kapitel som har varit, men det var fantastiskt kul. Det finns flera kapitel kvar att skriva, förstår jag för dig, Robban. Man har ju hästar i Frankrike. Men vi tar det här lite snabbt och det är lopp på alla sånt. Du kom igenom fantastiskt fint. Ja, han öppnade fint och han hade ju lite problem med det där i fjol då han var så väldigt bra. Men då var han väldigt feg att springa bakom dem. I år har han ju utvecklat där. Han har haft lite problem att hitta riktiga former på henne ställe då. Men han är ju framförallt nu blev så otroligt komplett. Han har ju spurtat jättebra bakifrån och... Ja, nu när han fick chansen att komma till först igen och då njöt han verkligen av det. Ja, glädjade han länkligt från sidan sett som det ut? Ja, jag hade mycket att köra med och ja, hade ju fin häst i rygg så att vill väl inte släppa ut den, men det gick inte. Och, men jag var liksom inte orolig för att han kom ut, jag hade så pass mycket kvar utan det var istället bara gemarsorder och det var mycket kvar. Ja, hör till på lördag. Vi säger stort grattis i förskott till dig, alla vi här och en riktigt, riktigt god jul med familjen. Ja, det är samma god jul på allihopa. Grattis Robert Berg, 50 år på lördag, säger vi allihopa. Grattis.